Hej och välkomna till denna introduktion av Scratch. Den här gången tänkte jag visa hur man kan skapa en liten dans. Och låt oss sätta igång med en gång. Till att börja med så kommer jag inte vilja ha katten den här gången, utan jag tänkte ha en annan sprite. Så jag börjar med att ta bort den genom att välja saxen här uppe och trycka på katten. Och nu lägger jag då till en ny sprite, och det gör jag genom att trycka på den här knappen för att bläddra i Scratch bibliotek av tillgängliga sprites. Och jag kommer vilja ha den här breakdansaren här. Så jag dubbelklickar på honom för att få in honom och lägger honom här. Och nu så skulle jag vilja att han kan dansa. Och för att göra det går jag in på klädslar där jag ser att det bara finns en bild på våran breakdansare. Och jag skulle gärna vilja ha lite fler. Så jag kommer börja med att duplicera den bilden som finns genom att högerklicka på den och välja kopiera. Och sen så kommer jag vrida på den genom att trycka på det här vänster-höger-verktyget här uppe till höger. Så där. Så nu har vi två bilder på dansaren och ser ganska snyggt ut tycker jag. Så låt oss gå tillbaka till skriptet. Vad jag kommer vilja göra nu är att byta mellan de här två klädslarna, och det gör jag med ett kodstycke som vi hittar under utseende här. Under nästa klädsel. Och när vi trycker på den kan vi se att den byter sitt utseende. Men jag kommer vilja att han dansar hela tiden. Så därför kommer jag gå över till kontroll här och välja ett för alltid block. Och ni kan se hur det är lite annorlunda än det andra blocket. Det snäpper till runt omkring istället för under eller över. Om jag då trycker på för alltid blocket så kommer dansaren börja dansa för alltid. Och då ser vi att det går lite snabbt där. Vilket i och för sig är rätt snyggt, men kanske lite för snabbt. Så jag stoppar spelet genom att trycka där och lägger till en liten fördröjning på en sekund med det här blocket. Och lägger den precis ovanför nästa klädsel, men inuti för alltid blocket. Och sen vill jag dessutom att det här ska hända när jag trycker på den gröna flaggan. Så då går jag upp till händelser här och drar ut det när den gröna flaggan trycks på block. Och klämmer fast det precis ovanför för alltid där. Och när man då trycker på den gröna flaggan så kan vi se att börja dansa. Sen vill jag ha en liten låt till det här också. Och då går jag över till ljud här uppe. Och lägger in ett nytt ljud från Scratch bibliotek genom att trycka på den knappen. Och här finns det olika kategorier. Och jag vill gärna ha en musikloop. Så då går jag in där. Och sen så väljer jag musikloopen som heter hiphop här borta. Och då kan vi testlyssna på den. Låter bra. Nu går vi tillbaka till skriptet. Och över till ljud. Och där väljer jag spela upp ljudet hiphop. Och lägger det precis under när man trycker på den gröna flaggan. Men utanför för alltid blocket. Och nu när jag trycker på den gröna flaggan. Så har vi en dansare. Tack så mycket.